berättar inte vilka vi är. Jag heter Kajsa och jag jobbar på förvaltningen. Jag jobbar som verksamhetschef mot förskolan men har också hand om ITBU. Så jag är en form av samordnare som sträcker sig över flera förvaltningar. Och jag heter Märta Andersson. Jag är som sagt förstelärare inom IKT. Och jag tror att vi berättar lite mer om vårt uppdrag så småningom. Ja, jag heter då Henrik Johansson och också förstelärare inom IKT. Och vi återkommer om en liten stund. Och jag heter då Fredrik. Jag är IKT-utvecklare, så finns det inte... IT-utvecklare brukar jag förkorta för de som inte vet vad det är. Men jag tillsammans med Joakim som också finns här, han är vår tekniska support. Vi har använt den biten så att säga. Och jag är då den som pratar sist för att det ska bli ta så mycket tid av dem här. Ja, man är det återkärnen också. Ja, ska jag Vi tänkte då lägga upp det lite så här att jag skulle berätta om förskoleverksamheten i Ljungby. Men innan vi sätter igång så skulle jag bara vilja höra vilka som tillhör, kanske riktar sig mot förskolan här. Det är några stycken. Ja. Grundskola, några. Gymnasiet. Och här är det någon förvaltningsfolk som också är där? Ja, det är lite annat. Ja, men vad härligt. Jättehärligt. Och som sagt, jag är verksamhetschef för förskola och tog mig an det uppdraget för nästan i samband med när vi fick Unikum. Och jag har bakgrund som förskollärare men också utbildad lärare och tidigare har Ljungby kommun inte haft någon som har haft bakgrund som förskollärare som har då jobbat som verksamhetschef. Och jag tyckte att när vi steg in i Unikum så är det jätteviktigt att förskolans verksamhet blir synlig. Så vi gjorde en förändring i vår organisation och då sa jag att jag tar gärna hand om det. För jag kan också se den röda tråden upp till grundskolan för jag har ju den kompetensen. Du kan ta det första där. Vi har lite lagt upp det så här att vi vill lyfta vilka möjligheter Unikum har gett oss i vårt arbete. Ljungby kommun är ju till ytan en av de största kommunerna söder om Stockholm till ytan. Vi har alltifrån 11 barn på förskolorna upp till 120. Så vi har ett komplexa förskolor som vi ska då jobba mot. Och jag tänkte så här. Vad kan Unikum göra för verksamheten? För jag har ju både landsbygden, det är 19 förskolor och det är tätort och det är lite på lite mindre ställen också som ligger mellan landsbygden och tätorten. Så hur kan jag dra nytta av Unikum som ett lärplattform och som ett bra verktyg? Och då utgick jag ifrån, vad tänker organisationen, vad tänker jag på enhet och vad tänker jag på individnivå? Och det är med anledning då att jag tycker att det var viktigt att vi skulle stärka likvärdigheten i hela kommunen. Tar vi nästa fråga. Jag såg ju hur viktigt, och det har jag ju fått bekräfta. Första kvällen jag kom hit så kom det fram en herre till mig och presenterade sig. Och vi pratade lite om språkutveckling för att jag språk har varit det som har gjort att jag läste vidare till lärare. Det skulle vara det här kittet mellan förskola och grundskola. Och den här mannen, när vi stod och pratade så pratade han jättemycket om språkutveckling. Och sen så skulle vi sätta oss ner och säga så här, är du själv här? Ja, sa han, det är jag. Ja, vad jobbar du med? Ja, men det är jag som är vd för Unikum. Så det var jättetrevligt att få träffa båda. Men då tänker jag så här att jag vill ju att pedagogerna som arbetar i förskolan ska kunna jobba med dokumentation och följa upp barns språkutveckling. Ljungby kommun har ju, eftersom jag jobbar på förvaltning så ser jag ju att resultaten har sjunkit kraftigt. Och vad kan jag göra i förskolan och utgå då från att man då är ansvarig för verksamheten. Så just det här, vad skapar Unikum för mina pedagoger som vi kan använda.
så du kan fortsätta. Och sen hänger det ju då vidare ihop med nästa som jag tycker är superviktigt. Och hur skulle detta kunna då skapa möjligheter för hur vi skulle kunna utveckla och hantera det här systematiska kvalitetsarbetet i det pedagogiska ledarskapet. Jag kan ta något exempel. Vi gör verksamhetsbesök i Ljungby och det innebär att vi som förvaltning åker ut i verksamheten och tittar på hur det ser ut. Och då har vi oftast politikerna med oss. Unikum är ju en sån möjlighet för mig eftersom ytan är så stor och hur ska jag hinna med detta, så att innan det bestäms att vi ska åka ut så brukar jag samla på mig. Jag har tillgång till Unikum så jag brukar sitta och förbereda de här mötena. Och förra veckan skulle vi åka till en förskola med 120 stycken barn. Så tänkte jag det, nu måste jag kolla lite vad den här förskolan jobbar med. Och du kan ta den bilden, Fredrik. Och då tänkte jag att jag ska visa lite, för vi har ett gemensamt tema då som handlar om språkutveckling. Förra året hade vi Läs för mig, nu har vi ett tema som heter Berätta för mig. Och när jag visste att jag skulle till den här förskolan så gick jag in och tittade på de här 8 avdelningarna. Hur har de jobbat med detta? Hur kan jag följa upp? Hur kan jag visa lite nyfikenhet för det de gör? Se att de är på rätt spår och så här. Jag kommer till den här avdelningen som jag också hade läst på lite innan på kvällen innan jag skulle dit. Och träffar personalen och säger till personalen att vad roligt det är när jag ser att det som vi har gemensamt bestämt i vårt temaarbete, att det finns här på er enhet och hur ni jobbar på avdelningen med det. Och jag såg de här fantastiska bilderna igår kväll när jag förberedde mig för att komma hit. Och få den feedbacken och den responsen av personalen, att man som verksamhetschef har möjlighet att kunna se vad man gör i Unikum. Det är helt fantastiskt att man kan ha den förmånen och det har skapat jättestora möjligheter för mig som chef för den verksamheten. Så jag bara ville visa ett exempel här från den delen. Jag vill knyta an också då till det här med att göra lärdomar. Vi ser att detta var för 6 dagar sedan. Det var dagen innan som han hade skrivit om det här. Det temat de jobbar med, så säger de att de fick så mycket respons från vårdnadshavarna om att de barnen har pratat hemma om teater och verkligen hur mycket de har att berätta och så här. Det skapar ett jättefint möte med pedagogerna ute i verksamheten att när vi kommer på besök knyta an till det, så att det blir väldigt mycket ringar på vattnet att jobba med den här lärplattformen. Ja. Men det finns ju också lite utmaningar i detta, så du kan ta nästa bild där, Fredrik. Det jag ser som en utmaning för mig som då ansvarig för just verksamheten, och då tror jag ni brottas med många av er som sitter här och som kanske jobbar mot förskolan. Det är det som pedagogerna säger, att hur ska vi hitta tiden? Men ändå är det de som ligger väldigt långt fram, och det Fredrik, vi har ju haft, när vi har träffats och pratat, så kommer Fredrik inte med sig, säger han, åh Kajsa, det är helt fantastiskt, förskolan, de bara jobbar på och jobbar på. Men det jag hör som chef är att tiden, vi vet inte riktigt när vi ska göra det, men tydligen så hittar de den ändå. Det är fantastiskt. Jag ser ju också, som många andra av er också kanske, att utbildningsnivån, vi har ett väldigt lågt andel förskollärare som har det ansvaret för dokumentationen och följa upp det här med språkutveckling och de områdena vi gör, att det också kan bli en utmaning. Och då följer det naturligt att den tekniska kompetensen kanske inte riktigt finns där, och att vi försöker se till att de lärspridarna vi har, att de ges möjlighet att kunna hjälpa sina kollegor ute. Och sen har vi ju då det sista här som handlar om den organisationsbundna kompetensen. Man är där man är, och flyttar den personalen på sig så kan det bli ett dråpslag för just lärplattformen när man förflyttar den till en annan förskola.
och det måste man säkerställa. Men det finns så många fördelar så att jag ser det här som en fantastiskt liksom verktyg som kan höja resultaten. Och jag tror att inom tre till sex år så kommer vi att se detta, när man kan vara den här som från huvudmannen som kan följa resultaten och så på ett annat sätt. Det var lite hur vi jobbar i förskolan. Då lämnar jag det till dig. Vi jobbar då med Unikum i grundskolan, och det som är, det är ju att vi har det här i våra tjänster. Vi är första lärare och har 10% som vi jobbar med Unikum just nu i alla fall. Mm. Och det är en stor fördel, tycker vi, att både att vi täcker upp från de yngre åldrarna upp till högstadiet när vi är ute och pratar med lärare och rektorer och på föräldramöte. Och sen har vi då 10% nedsättning där vi får möjlighet att prata om de verktygen som vi använder i vardagen. Sen att vi är föräldrar dessutom är en bonus, för då får vi in det perspektivet också. Så att man kan hela tiden se ur fler synvinklar. Och jag jobbar på mellanstadiet, har lite bättre koll på låg mellan, och du jobbar på högstadiet. Och det har vi insett att det är bra att det är två som har hela vägen, för vi tycker inte alltid samma sak. Nej, det är lite olika behov beroende på var vi jobbar. Så det har varit en stor fördel. Ja, jättebra. En av de största möjligheterna då som vi ser med vårt jobb, det är att vi är faktiskt lärare. 90% av vår tid står vi i klassrummet. Vi är tillsammans med våra kollegor, vi använder verktyget i verksamheten. När vi är ute och pratar med våra kollegor så förstår de att ja, men du vet ju faktiskt vad det är vi gör. Vilket är kanske lite lättare än om det kommer någon från förvaltningen som ska berätta. Mm. Och jag har mot det. Sen handlar det väldigt mycket om att bli ute på föräldramöte och utbilda föräldrarna. Då använder vi appen, så vi har det som ett konkret verktyg. Vi lyssnar i personalrummet, vi pratar med eleverna. Jag kör elevutbildning i klasserna för att de ska kunna verktyget på ett bra sätt. Vi möter rektorer och vi pratar med Fredrik och Kajsa och Joakim på förvaltningsnivå. Så vi lyssnar in behoven och ser var vi är någonstans och vad vi behöver skruva på. Och det ser vi som en stor styrka, att vi kan underbygga våra tankar lite bättre, tycker vi. Ja, vi hör lite grann vad är behovet, vad är det som inte känns lika nu, vad tycker vi är olika. Vi kan då ta det uppåt där vi blir en länk mellan dels alla skolor, men också en länk upp mot förvaltningen. Mm. Det är flera beslut som har tagits de sista åren, just i och med att vi behöver ha en likvärdighet när vi jobbar med det i Unikum. Mm. Och det har vi då kunnat vara den här länken, som har varit mycket positivt. Vi är två stycken som träffar alla skolor, du ser alla hör samma sak. Vi har gjort ungefär 30 skolbesök, tror jag. Mm. Eller alla får höra samma sak, sen om alla har hört samma sak, det är en annan sak. Men det är också en stor fördel, tycker jag. Vi träffar föräldrar och det är medvetet att när vi bjuds ut på föräldramöten så pratar vi lite extra högt om det, att vi märker att skolan inte funkar. För då står ju lärarna längst bak och då höjer vi rösten, så blir det en inbyggd fortbildning. Om vi säger att alla läxor kommer ligga som en uppgift, eller här kommer det vara i kalendern när veckobrevet, så tittar vi lite extra bakåt och föräldrarna vet att det här gör man på den här skolan. Och då blir det att man samlas i samma tolkning av de här funktionerna som är unikum. Så att inte någon lägger något veckobrev som meddelande och någon gör det i kalendern och någon som är lärdag. Utan vi försöker samla ihop den här cockpiten så att vi har samma ingång i det. Det tycker vi är viktigt och det får vi credit för, det märker vi. Ja. Och sen så träffar vi i förvaltningen ungefär varannan vecka. Och har ett möte tillsammans med dem och ser var ligger vi någonstans. Vad är det för några fortbildningsinsatser vi kanske måste göra för att det ska fungera. Och få på så sätt ganska bra koll på vad som händer och vad våra kollegor vill ha. Sen är det ju så att allting är inte perfekt och det är lite att justera och det ska det vara. Vi märker behovet av en styrning uppifrån när det är så mycket möjligheter. Hur ska vi samspela med Google Classroom? Hur vill de yngre åren göra? Hur vill gymnasiet göra? Hur vill grundskolan göra? Så att här finns ju utmaningar i styrning och ledning, där vi får liksom jobba vidare. Sen är det en process och vi har kommit en bra bit, tycker vi, men vi ser fortfarande möjligheter, så, saker som kan bli bättre utifrån vad elever och föräldrar har nytta av som en skolkommun då. Jag har väl sett att rektorerna är extremt viktiga i det här arbetet.
Får vi rektorerna med på spåret att de ser nyttan varför vi ska jobba med det, då är det lättare att få hela skolan med också. Tidsaspekten är ju en utmaning. Dels är vi två stycken med 10% per vecka som då ska försöka serva alla. Inte helt enkelt. Det är den ena grejen. Sen är det att förändring tar tid. Lite otålig, jag tror att vi är ibland. Jag vill att det ska gå lite fortare. Men ja, vi försöker ta det den takten som vi har möjlighet helt enkelt. Vardagliga arbetet handlar mycket om att vi ska försöka få in det som ett vardagsverktyg. Där facket är väldigt tydligt med att inom 35 timmar så ska man före- och efterarbeta dokumentationen som krävs inför de här samtalen och de lagstadgade grejerna som vi har. Så att få in det som en naturlig del. Det är också viktigt att man har rektorn med sig att om man har större behov av vissa funktioner så måste vi få tid för att sen hämta hem det senare. Och vi som har jobbat till exempel med samtalsmodulen ser ju att det är en stor vinst. Att när man tar över en klass så ser man att man inkör i rutinerna. Så kommer den, en elev från en annan skola som gör att det är på ner skolan. Så kan man ju rulla på för man är inne i det och det blir smidiga övergångar. Så där ser vi en vardagsnytta som en liten puckel i början, men när man tagit sig förbi pucklen så ser vi vinst av det. Och när vi kommer på mötena så märker vi också att vi har hämtat hem den tiden. Men fortfarande en liten utmaning. Vi har inte övertygat alla än. Nej, och sen har vi också, det är vi två som är ute och pratar under KUM just nu. Vi skulle behöva få till fler. Vi skulle behöva ha en på varje skola som har lite bättre koll då. Där man snabbt kan få hjälp. Där man inte behöver mejla oss eller vänta på att vi ska komma 3 veckor senare. Så det är också en sån aspekt som vi behöver vara med när vi funderar. Men det har nog varit en fördel hittills att vi har varit ute och träffat oss så. Ja. Så det, men nu får vi kanske mer så. Vi får nog kanske börja släppa på kontrollen snart. En sak som är superviktig har vi varit inne på, det är det här med tydlighet. Vad är det vi förväntas göra utom? Vi hade från början ett lite halvluddigt dokument där det var liksom det här ska man göra den här terminen, det här som har kommit igång med den här terminen. Det blev inte bra. Vi har fått både från våra kollegor som är lärare och från rektorer. Vi vill veta vad man ska göra, när man ska göra. Så att vara tydlig har varit någonting som vi har tagit till oss nu då. Och hoppas att vi ska kunna jobba vidare med. Sen är det också att man har alltid en kultur av förändringsarbete i en kommun och då kanske tidiga implementeringar har man liksom, man får lära sig hela tiden hur gör vi förändringar och vad kan vi lära av förra implementering så att vi snabbare kommer dit vi vill då. Så att det är också vilken kultur av förändringsarbete. Vi kan prata hur länge som helst om det här men vi ska inte göra det då. Vi köper in så nu vill vi gå över till Fredrik. Yes. Ja, nu ska jag komma döda stämning här, nej. Jag jobbar på förvaltning och jag har jobbat som lärare i över 20 år tidigare. Så jag ser lite grann också båda aspekterna av det. Både som nu då på förvaltningen och som gammal lärare. Och jag skulle säga så att den största utmaningen som vi har märkt nu är inte programbundet. Utan det handlar mer om alltså lärarnas sätt att öppna upp för sin undervisning. Alltså att inte att man står och alltså det här med stängda dörrar, om ni förstår vad jag menar, att man i klassrummet så gör jag som jag alltid gjort. Jag informerar inte föräldrar, jag informerar inte någon annan rektor eller någonting sånt, utan jag har gjort mitt och det funkar jättebra och dörren är stängd. När man nu öppnar upp för ett, det finns ju väldigt mycket funktion i Unicum som man kan använda sig av, till exempel då att man följer planeringar och uppgifter och omdömen och sånt, att man verkligen tittar på det. Från rektors håll, från vårdnadshavare, även från elevernas håll och kollegors håll. Så skapar det en liten sån här osäkerhet hos många lärare att då måste jag ju faktiskt blotta mig vad jag gör. Jag måste ju visa vad faktiskt jag gör i klassrummet. Den biten tror jag är en stor knäckfråga som man gärna skyller på system. Alltså man skyller på det här systemet funkar inte, jag kan inte göra detta och så vidare. Men det handlar egentligen om att man inte vågar släppa taget för att visa vad jag faktiskt gör. Och det är väl en bit tror jag, som vi har kvar fortfarande. Det är väl egentligen snarare där tror jag, som ligger hos många lärare. Att man inte vågar riktigt visa upp det här jag kan stå för min undervisning. Så det tror jag att ska man få någon typ av likvärdighet så måste man öppna upp helt enkelt. Man måste visa vad det är man gör. Och en av styrkorna i Unicum är ju faktiskt det här med att
man delar med sig av varandra. Planeringar, man kan ju gå in och titta på vad alla andra gör, både i kommunen och också överallt i Sverige. Och att man vågar då liksom, ja, släppa in andra. För det är, ja, när jag jobbade var det lite hierarkiskt att, och lite, nästan lite så att man vill inte ge sina planeringar till någon annan. Därför att jag har jobbat många timmar med det här, men jag vill bara hålla det här, jag vill inte liksom dela med mig av detta. Så att dela med sig kulturen, att den följer med det här. För om man tittar som, alltså rent förvaltningsmässigt då, så vill vi ju ha fram så mycket data som möjligt i systemet för att kunna se vad är det någonstans det funkar bäst, vad funkar det inte så bra. Och det kan man göra, alltså alla system, oavsett vad det är, får man ingen data i det så är det ju inte bra. Utan måste ju mer data in i systemet, desto mer kan man göra med. Så vi vill ju ha in så mycket som möjligt in i Unicup för att kunna få ut någonting av det. Och jag menar, vårt skoarbete till exempel, att, som finns både för förvaltningen men också internt rektor. Vi har ju för första gången faktiskt möjlighet som att en rektor går in och tittar på vad gör lärarna egentligen med sina lektioner. Så alltså vad gör man för planering, vad gör man för utvärdering, hur skriver man till vårdnadshavare. Man kan ju se allting som rektor, man kan ju se liksom hur det funkar. Det är så lätt för en lärare att gå in och säga så att ja, jag behöver mer resurser. Ja, vad har du gjort för mig? Jag har gjort massa grejer. Och så här kan man faktiskt se, jag har gjort det här och det här och det här och det här och det här. Och ändå funkar det inte. Nu behöver jag mer resurser. Men som rektor, om jag står och tittar på de här två, en som säger jag måste ha jättemycket hjälp. Vad har du gjort för någonting? Ja, jag har gjort det här och det här, men det syns ingenting. En annan som säger jag har gjort det här och det här och det här och det här och det här. Jag kan se det tydligt också. Det är ganska enkelt för mig att säga, var ska jag lägga resurser någonstans? Jo, här ser jag ju massa saker som jag gjort, massa insatser. Här har jag mycket mer mandat att kunna lägga lite resurser i den här klassen, därför att jag ser jag vad som gjorts. Vi får ju massa metrik från Unicup. Metriken är ju jättebra. Men den säger ju egentligen bara användandet, den säger ju inte kvaliteten på själva sakerna som görs. Och där har ju, det är jättebra att få metriken, det är toppen att kunna få och se vad, liksom, vad händer det på olika skolor och sånt. Jag menar, jag som också hos föräldrar då märker ju när man inte har varit ute så lärarna på min söners skolor då helt plötsligt började återkoppla med grejer och börjar hända saker och börjar lägga planeringar och återkoppling och uppgifter och sånt. Så det är ju jättebra med att man kan se att det händer någonting, men man kan också titta noga vad är det som görs. För man tänker så här att när jag jobbade som lärare så kom rektorn på besök någon gång innan det var dags för lönesamtal. Titta lite hur går det för dig och sådär. Man hade kanske ett, två besök max. Och så ska man då bedöma sen hur har den här läraren jobbat. Här har man faktiskt ett jättebra verktyg att faktiskt kunna sitta och titta vad gör mina lärare på lektionerna. Vad har de för planer? Vad har de för planeringar? Hur funkar det för dem? Alltså vilka resultat får de? Jättelätt att kunna plocka fram det när man har ett lönesamtal till exempel. Vad är det, vad har du lyckats med? Titta här, jag ser att det är jättebra detta. Eller det här har vi någonting att jobba på. Så att det är ganska konkret faktiskt. Dokumentationen är ju superbra för vår del. Att allting sitter på samma ställe. Därför att om man har... Vi spretar ju lite grann, vi använder Google-miljön fortfarande på grundskolan. Och en del lägger ju saker i Google och då är det låst för att som är vårdnadshavare, det är låst för alla egentligen runt omkring, även oss på förvaltningen låst för. Så att vi ser ju inte sakerna om det inte finns i Unicup, för där har vi fullt insyn. Så att man dokumenterar allting och gör det i Unicup är avgörande för att vi ska kunna få den här transparensen och kunna se de sakerna. Utmaning, ja. Det finns egentligen mer utmaningar så här, men vi har svårt att få in gymnasiet på spåret. Det ska jag säga. Jag förstår att jag pratar med några här när jag varit iväg här, att det är lite övergripande att man har svårt att få in gymnasiet och vux i det här tänket. Och jag vet inte riktigt varför faktiskt, men det har varit lite, vi har haft lite utmaningar med gymnasiet att få dem att använda verktygen på rätt sätt. Och kvalitetsgranskning, det var det jag pratade om innan om att en utmaning är ju att inte bara se att det görs utan också vad är det för kvalitet på det som görs. Alltså att det görs 100 planeringar på en skola är jättebra, men man kanske måste också gå in och titta lite grann mer och då ligger det egentligen på rektor. Hur ser planeringarna ut som det görs? Alltså hur bra är de? Hur viktigt är det här materialet som vi använder oss av?
inte bara att det finns där, utan också att det är gjort. Ja, jag tänker att jag lämnar över, men jag brukar prata för mycket tid. Jag kan prata i flera timmar, men jag lämnar över till Matta igen till sista här och kompletterar lite grann. Under de här åren som jag har jobbat med Unicum så har vi precis lärt oss att ta olika saker. Och då har kommit fram till hur vi nu ska gå vidare med fortsatt arbete. Och det första vi är, det vi känner kommer att göra stor nytta där vi ska ta oss vidare just nu är ett konkret förväntansdokument. Vi började med en ska, kan och bör trappa där man ville mjukstarta, alla skulle känna på att göra planeringar och det var ganska snäll ingång. Men sen märker vi allt eftersom att många hittar ursäkter att man gör vidare i Google Classroom eller Teams och det blir lite otydligt att märka att vi behöver någonting som tar oss vidare. Och då har vi suttit och spånat på detta, olika parametrar och tittat på vad kan man förvänta sig som förälder, vad ska lärarna göra och försöka få med från förskoleklass upp till nian. Och här kommer det vara så konkret så att man är nere på funktionsnivå där föräldrarna ska känna sig trygga i att alla läxor och inlämningar på ligger som en uppgiftspunkt. Kalendern funkar, punkt. Vi har överenskommelse i UP så vi är nere på en väldigt konkret nivå. Där vi känner att vi har en gemensam synsätt och när föräldrarna går på stan så kan de jämföra sina appar och se här spelar det ingen roll vilken skola min son eller dotter går på utan på samma information i appen. När det här kommer ut så kommer vi också att träffa rektorerna, för jag och Henrik kommer träffa rektorerna för att gå igenom hur ser det ut på deras skola jämfört med förväntansdokumentet. Vad är det för utmaningar de har och hur behöver de gå vidare för att vi ska få det här att funka, för att det ska bli ett bra verktyg i alla led, både för oss i skolan, för rektorer, för förvaltning och så vidare. Så det är faktiskt nu inom bara några veckor. Mm. Och sen med det sjösatt så kommer vi starta en lärspridutbildning där varje skola ska ha en eller två stycken som tar kunskapen vidare och utifrån detta dokumentet då håller fortbildningen igång på skolan, för de är ju närmast verksamheten och så fort det kommer ny personal eller förändringar så äger de fortbildningen själva. Istället för att vi åker runt så blir det att vi sprider ut det. Och det blir bra, tänker vi. Och sen ligger vi som bakgrundspersoner lite mer när det gäller fortbildningen. Så det tror vi mycket på, att det kan bli bra. Jag ska bara lägga till en sak här som ni kanske har svårt att prata om. Lite grann. Vi har haft, i alla fall, vi har haft jättegod erfarenhet av att just ha Matte och Henrik, framförallt för att ni är så duktiga såklart, men också alltså, som koncept att man har då arbetande lärare som jobbar både med förvaltning men också med verksamheten samtidigt. Man har liksom fötterna på båda ställena. Dels får man en kontinuitet. Vi har lätt att kunna kommunicera med våra, alltså vad som ska göras. Och ni har lätt att kunna återkoppla eftersom ni ser det, hur det funkar i verkligheten. Den är jättebra, för att jag kan ta ett första exempel. När jag började jobba som IKT-utvecklare så åkte jag tillbaka till min gamla skola och skulle börja presentera då lite hur man ska jobba med vissa saker. Och det var liksom så här, nu kommer man från förvaltningen och säger det här. Ja, det tas inte på samma allvar, trots att jag har jobbat där. Man blir aldrig på vet på ett ställe såklart. Men, just att det tas inte riktigt på samma allvar som man har en riktig lärare med som faktiskt då gör det här till vardags. Som att man har någon som kommer på sig så att så här ska ni göra. Och så säger man, men det blir problem här. Och så kan ju ni säga liksom att nej, för så här gör jag. Och så visa exempel på det. Jag jobbar så här och det funkar alltså. Det är en jättestyrka. Så att om ni inte har det så kan jag verkligen rekommendera att starta en grupp. Sätta av tid. Plocka in duktiga pedagoger som kan vara ute i verksamheten. Som sen kan utbilda vidare. Som vi har pratat med våra lärspridare nu som ska vara engagerade. Men inte bara och i skolan också ha en central grupp. Det har betytt jättemycket för oss. Och nu har vi gjort ett omtag här. Nu har alla blivit bekväma i att vi har Unicum. Vi vet att det finns, det ska vara ingenstans just nu. Och då har vi liksom många som liksom lägger sig kanske, ja, nu är jag bekväm med min nivå. Nej, nu ska vi jobba vidare och bli bättre. Och då måste man kanske ha en sån grupp med. Så att det är ett tips. Det har vi jättemycket nytta av. Det kanske inte ni vill skryta om, men det kan säga att det har funkat jättebra. Det är väl en del av laget som tar skutan framåt. Ska vi avrunda med lite frågor om ni har något som ni känner att det här klurar vi på? Jag funderar lite grann på bedömningsnivåerna. Här på Gotland så har vi ju haft en tuff match med
facket, må jag säga. Mm. Och det som först angavs som skäl till att man skulle behålla de tre nivåerna som är, det är ju för att det såg ut så i systemet. Mm. Nu finns det ju betydligt fler skäl, om man säger så. Mm. Men sen så drev facket igenom att man skulle ha två nivåer, därför att det visste man att man hade någonstans neråt södra Sverige, så Skåne någonstans. Mm. Och vår nya fackrepresentant kom därifrån och hade haft urbund. Så att då revs det upp. Det är bara det att då har man två nivåer för, vad säger jag rätt, 6-9. Mm. För det gick inte att göra på F-5. Hur ser det ut hos er? Har det liksom varit någon diskussion om det överhuvudtaget? Jajamän. Ja. Vi landade rätt tidigt i att det är en vinst i att köra tre nivåer så att man får en likvärdighet. Mm. Där elever och föräldrar har liksom en samsyn, och vi började med att konstatera att mer än godtagbara kunskaper motsvarar C uppåt. Och sen får man försöka tolka om det mer när man börjar med yngre åldrarna då. Sen är det också att detta ska då läsas in i Hypergym, säger jag rätt. För då stämmer nivåerna med andra system också. Så då behöver vi inte göra några konstlade två nivåer där och tre där, utan då gör vi det rationellt från början. Och vi har gjort bedömningar tidigare sedan andra lärportaler, så att tre nivåer är inarbetat. Så därför tyckte vi att när vi sånt argument att gå ner på två och göra det otydligt. Mm. Det vi har diskuterat det mest är egentligen 1-3. Mm. När de sa att vi har liksom inga betygskriterier och ställa oss mot, liksom, utan det är man godkänd eller inte godkänd. Mm. Och jag tror inte att den diskussionen är riktigt klar ännu, men vi har inga planer på att ändra i Unicum som det ser ut nu i alla fall. Nej. Och där har vi också bestämt att vi skriver inga om eller kommentarer förutom elever som inte når målen eller riskerar att inte nå målen. För när vi höll på att tidigare system i Momentor, om någon känner till så har vi haft det, då skriver vi väldigt mycket text och sånt. Så nu gjorde vi ett omtag där vi sa att vi skriver bara när vi märker att det är svajigt. Och då gör det att om det är godtagbara eller mer än godtagbara, det blir inget mer jobb för läraren och föräldrarna inne i att det är tre nivåer. Mm. Och sen får man ju försöka föra över det beroende på vilken nivå då. Att man kanske är lite försiktig i början, men att man har tre verktyg, att det är tre nivåer då. Mm. Och så att vi inte går in på kunskapsbedömningen i de här matrisbedömningen. För risken är att då lämnar vi ut en heltäckande bedömning, och då tycker vi att man ska bli lite försiktig med. Min samlade bedömning vill jag ändå kunna göra själv. Och jag någon lärare, så är det också en kollegial fråga. Mm. Det är att vi ska liksom ha en samsyn, det beror inte på om Henrik är duktig eller matta, utan vi har liksom en linje i vår bedömning. Så har vi hittat någon medelväg som vi kan förstå. Så tänker vi. Mm. Men innebär det att ni har kriterierna påslagna så att de är synliga för månadsavgifter och elever? Ja, ja. Ja. Det hade vi första terminen, och det har vi. Mm. Ja, du tänker tre nivåerna så, nej, inte kunskaps? Nej, utan kunskapstabellerna tror jag kanske. Ja. Som ligger under. Mm. Ja, det använder inte dem just nu i alla fall. Ja, de är inte synliga. Vi har alla tre steg, men inte de under. Inte kunskapsnivåerna, nej. Mer? Klockan springer iväg. Ja, det är mm. Men är det så att man har några frågor kring hur vi jobbar, så är det bara att höra av sig till oss. Så berättar vi gärna mer. Ja. Då tackar vi för oss. Tack så mycket.